Nej, men just nu så känner jag ju att jag har mycket att utveckla fortfarande. Jag är inte alls en komplett simmare ännu, utan det finns väldigt mycket att jobba på fortfarande, och det är det som gör att det känns roligt att fortsätta. Det är längdhopp nästan alltså. Varenda gång jag kommer till Sydafrika så tänker man, varför bor jag inte här? Alltså jag trivs så himla bra i Sydafrika och vill ju sällan åka hem igen när jag är här. Jag längtar ju sällan hem när jag är här faktiskt. Det finns ingen anledning att stanna kvar i Sverige på den här delen av året. Och Sydafrika är en sån plats som jag har kommit tillbaka till nu några gånger. Jag kommer att fortsätta göra det i många år till. Om du sammanfattar förra året, hur var det? Över förväntan. Det är väl sammanfattningen. Så jag hade ju aldrig kunnat förvänta mig ett sånt år som jag fick. Då hade jag ju lagt väldigt hög press på mig. Speciellt eftersom att OS var ju året innan där, så tog jag det väldigt lugnt ett bra tag, och sen så drog jag långsamt igång träningen och höjde långsamt nivån på träningen under hela 2017. Och sen kände jag från och med sommaren att jag började komma i riktigt bra form. Jag simmade på jättesnabba tider redan innan jag kom till VM i Budapest. Och ja, sen när man väl kom till VM i Budapest så gick det ju hur bra som helst med. Det var där jag började världsrekordåret. Grejen med simning är ju att det gäller ju verkligen att prestera på topp. Alltså den liksom bästa möjliga nivå för att man ska kunna tjäna pengar. Det är ju inte så att man tjänar pengar i simning om man vinner ett SM-guld eller om man vinner ett EM-guld liksom en gång. Utan det gäller att man presterar under en väldigt lång tid och vinner väldigt många medaljer och slår kanske världskod och så här. Det är väldigt mycket som krävs av en simmare, så är det ju. Vad kan du bli bättre på? Ja, men det är alltid de här vanliga detaljerna som jag nämner om och om igen liksom. Och då, när folk undrar, nej, hon är inte bra på det här redan. Nej, men det är ju starter och vändningar och målgångar och liksom allt sånt där som sällan sitter varje gång. Och sen är det ju såklart att bli starkare. Det är ju någonting som jag jobbar på varje dag. Mm. Det är ju ett liksom långt projekt. Så det är ingenting som man gör över en natt, utan att bli starkare liksom. Ja, det kommer nog gå snabbare i framtiden. Framförallt på frisimmet. Det är där jag känner att jag har bäst utvecklingspotential, i alla fall när det kommer till simtekniken. Mm. Vad händer i ditt liv i år? Ja, i år så är det ju EM i Glasgow som är den första liksom, stora tävlingen för året. Så att jag har egentligen 7 månader nu innan jag har något stort mästerskap. Så det är en väldigt lång träningssäsong. Så att mycket av den här delen på året, av januari till fram till Glasgow, är ju liksom att försöka bygga en väldigt bra grund inför de större mästerskapen som kommer nästa år, året därefter också. Hur ser din drömframtid ut efter simningen? Drömlivet är väl att liksom kunna bo kanske här i Sydafrika på vinterhalvåret i Sverige då. Slippa kalla vintern varje år och sen vara i Sverige resten av tiden. Det skulle nog vara skönast tycker jag. Mm.